Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi prata om någonting jätteroligt och det är nämligen hudvård. Jag pratade ju i en vlogg om att jag skulle göra en video som bara skulle handla om min hudvårdsrutin. Så jag har ganska nyligen köpt väldigt mycket nya produkter för typ allt mitt andra var slut, så jag behövde införskaffa nytt. Alltså jag har läst på väldigt mycket och jag har till och med skrivit ett helt jävla dokument med allting så att jag ska få med allting och försöka förklara saker så bra som möjligt. Men innan jag börjar med videon så vill jag bara säga att jag är absolut inte utbildad inom hud eller hudvård överhuvudtaget. Allting som jag har lärt mig och som jag kommer berätta i denna videon är saker som jag har hört andra säga i YouTube-videos, som jag har läst på Instagram, som jag har läst på olika grupper på Facebook, på olika sidor på internet. Så allting jag säger behöver inte stämma och ni borde inte tro på allting jag säger, utan ni borde själv läsa på och skaffa er egen fakta och försöka hitta trovärdiga källor. Jag kommer prata utifrån det som jag själv har lärt mig. Jag har 5 steg som jag kommer gå igenom med er. Först kommer jag prata om min hudtyp. Sen kommer jag prata om sakerna som jag har kommit fram till som jag borde använda. Tredje punkten kommer vara alla produkter som jag kommer att använda. Nummer 4 kommer vara min morgonrutin och sen nummer 5 kommer jag visa er min kvällsrutin. Jag tycker vi kör igång. Och om ni undrar om jag tittar ner lite så är det för att jag läser på min mobil så att jag inte glömmer någonting. Så då börjar vi med nummer 1, min hudtyp. Så jag har kombinerad hud. Min hy är fet och jag blir väldigt lätt glansig under dagen. När jag var yngre så hade jag problem med akne. Ungefär vid den här tiden när jag typ började komma in i puberteten, när jag var typ 11-12. Jag har gått på receptbelagda mediciner för att få bukt med min akne. Min akne försvann typ helt när jag var typ 16 eller något sånt här. Och sen efter det så har jag liksom bara haft problem med att jag får finnar på vissa partier, men liksom inte jättemycket. Sen så har jag även en del torra partier i mitt ansikte. Jag blir oftast lite torr under ögonen och runt ögonen. På näsan och runt vid näsan är jag ofta, alltså typ död hud. Det ser ofta väldigt torrt ut på min näsa. Sen så kan jag även bli lite torr på hakan. Men om jag går in i duschen och sköljer av mitt ansikte med vatten och sen kommer ut och min hud liksom har torkat, så känns min hud väldigt stram och den känns torr. Och det känns verkligen som att den vill ha fukt. Just nu så har jag en väldigt oren hy och jag har väldigt mycket tilltäppta och smutsiga porer som jag skulle vilja få bukt med. Så nu kommer vi till punkt nummer 2. Vad jag har kommit fram till när jag har läst på. Så det jag har kommit fram till är att min hud behöver fukt, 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 jättemycket fukt. Och även en del exfoliering i form av BHA. Jag har även kommit fram till att produkter som C-vitamin och retinol kan hjälpa till att boosta de andra produkterna som jag använder i min hudvårdsrutin. C-vitamin jämnar ut hudtonen genom att minska pigmentfläckar och ärr och ger även huden en enorm mängd av lyster. Och det är väl ingenting man inte vill ha. Sen så är jag även en väldigt stor användare av niacinamid. Och man ska inte kombinera C-vitamin och niacinamid har jag fått lära mig. För att de två tar ut varandra så att det görs liksom ingen nytta av varken niacinamiden eller av C-vitamin. Retinolen. Och retinol snabbar på cellförnyelsen kan man säga. Gammal ytlig hud som man har ramlar lättare av och ny liksom frisk och fin hy ska bildas. Detta gör då att pigmentfläckar minskas. Porerna kan även upplevas som mindre och de hålls även rena från tilltäppning vid användning av retinol. Och det finns många olika sorter av retinol som man kan använda. Och jag kommer visa lite senare i videon vilken produkt det är jag kommer använda. Så nu kommer vi till den väldigt långa delen av denna video. Jag känner att den här videon kommer att bli väldigt lång, så ja,
se på den här videon när ni har tid. Men jag kommer gå igenom med er alla produkter som jag har tänkt använda. Så det första vi har är Skin City Skincare Soft Foaming Cleanser. Den här är på 120 ml och kostar 249 kronor. Detta är en rengöring som löddrar när den kommer i kontakt med vatten. Så det jag brukar göra är att jag lägger ut en liten klutt på handen, har blött ansiktet innan och börjar massera in den i huden. Och sen så blöter jag händerna lite till för att få upp det här lödret och så rengör jag ansiktet. Och ofta så ska man ju försöka hålla sig ifrån rengöringar som lödrar väldigt mycket för att det kan torka ut huden. Men det jag har upplevt med den här är att den inte torkar ut huden. Och det står att den innehåller mangokärnolja som gör att huden lämnas återfuktad och len. Och det är liksom den effekten jag har fått av den. Så jag tycker verkligen inte att den torkar ut huden. Denna använder jag både morgon och kväll. På morgonen så använder jag den ensam som en rengöring liksom. Och på kvällen så använder jag den som min andra rengöring efter jag har gått in med en oljerengöring. Nu så kommer vi till Claire's Rich Moist Soothing Serum. Denna är på 80 ml och kostar 351 kronor. Detta är ett serum för alla hudtyper, för torr och uttorkad hud och även för känslig hy. Så det var verkligen, när jag läste det så kände jag att det var det här serumet jag vill köpa, för att jag har känslig hy. Jag reagerar ibland på foundation så här och får utslag och det kliar. Så jag känner att jag vill ha någonting för känslig hy. Men sen även att det var för alla hudtyper, så att den inte ska liksom täppa till mina porer och så här. Och den ska hjälpa en stramande och yttorr hy. Och det är precis det som jag har. Och denna är då helt ny för mig och jag har inte hunnit testa den än. Sen så har vi Paula's Choice Super Hydrate Overnight Mask. Den här är på 88 ml och kostar 389 kronor. Detta är då en lugnande och reparerande sovmask. Den ska lugna extra känslig hy med antiinflammatoriska egenskaper från nordiska ingredienser. Och denna har jag då tänkt använda någon gång i veckan efter jag gjort hela min hudvårdsrutin, lägga på denna ovanpå och sen sova med den. Om jag känner mig lite extra torr och liksom för att ge min hud mer återfuktning, för att den behöver det. Sen så har vi Skin City Skincare 24 Hours Light Emulsion. Den är på 50 ml och kostar 349 kronor. Denna videon kommer bli så jävla dålig för att det enda ni hör är ljud som inte ska höras. Detta är en lätt kräm för en normalt till kombinerad hud som ger rikligt med fukt utan att kännas tung på huden eller täppa till porerna. Denna krämen har jag då tänkte använda både som min dagkräm och min nattkräm. Nästa produkt som jag kommer att prata om, jag ska bara hitta den, här har vi den. Det är The Ordinary's Granactive Retinoid 5% in Squalane. Denna är på 30 ml och kostar 13,90 euro. Vad säger man? 13 euro och 90 cent. Eller? Och jag köper oftast Ordinary från deras hemsida. Alla grejer är ju alltid utsålda på alla andra hemsidor. Då läser jag från produkten. Denna vattenfria lösning innehåller en 5%ig koncentration av ett avancerat retinoid komplex kallad Granative Retinoid, som har visat sig ge bättre resultat mot flera ålderstecken utan att orsaka den irritation som ibland kan uppstå med retinol. Jag har haft den som är 2% innan och använt, och den har jag tyckt om väldigt mycket, så nu har jag köpt den på 5% för att jag känner att jag kan gå upp till starkare för att jag har vant in huden. Och man måste vänja huden med retinol, man kan inte bara gå på med retinol varje dag. Utan man måste vänja in den i sin hudvårdsrutin, för att huden kan vara väldigt känslig mot det. Och då kan man få utslag och så här. Jag har fått det någon gång när jag har använde den för ofta i början. Då fick jag liksom utslag på huden som typ ser ut som finnar, för att min hud tålde inte det. Att jag gick på så aggressivt med den. Sen så har vi The Ordinary Vitamin C Suspension. 23% plus HA
spurses. Alltså varför kan man inte bara skapa produkter med enkla produktnamn som går att uttala? Denna är på 30 ml och kostar 5,80 euro. Eller är det 5,80 euro? Och här läser jag även från produkten. C-vitamin är en effektiv antioxidant. Dess rena form av L-askorbinsyra har visat sig ha mycket god effekt för att minska flera ålderstecken och fungerar dessutom lystergivande då den appliceras topikalt. Denna vatten- och silikonfria formulan innehåller 23% ren L-askorbinsyra som förblir stabil på grund av att den inte innehåller vatten. Tekniken förbättras ytterligare genom en tillsats av hyaluronsyra som tillsammans med C-vitamin ger en synlig hudutjämning. Produkten appliceras på kvällen. Denna produkten har jag tänkt använda på kvällen och då när jag använder denna på kvällen så kommer jag heller inte använda någon niacinamid utan det kommer jag hålla till morgonen så att jag inte blandar dem. Och jag tror att man kan göra så, jag tror inte att när det står att man inte ska kombinera dem så har jag tolkat det som att man inte ska kombinera dem vid samma användning, men man kan använda det ena på morgonen och det andra på kvällen. Ni kan rätta mig om jag har fel, men jag har tolkat det som att det är så. Så nu kommer vi faktiskt till en ansiktsmask och jag kommer inte ha med en massa ansiktsmasker i denna videon. Denna känner jag ändå att jag vill ha med för att den kommer ändå utgöra stor del av min hudvårdsrutin och den innehåller ämnen som kommer göra mycket för min hud liksom. Och detta är då blodmasken från The Ordinary, AHA 30% plus BHA 2% peeling solution. Den innehåller 30 ml och kostar 7,20 euro. Och jag kommer även läsa från denna produkten. AHA exfolierar hudens yttersta lager för att ljusa upp och jämna ut hudytan. BHA exfolierar också huden med ytterligare funktionen att motverka tilltäpptheter. Denna kombinerade 30% AHA-BHA-formula ger huden en djupare exfoliering och verkar därmed mot orenheter och får ökad lyster vid kontinuerlig användning förbättrar den ojämn hudstruktur och minskar utseende på fina linjer. Och jag har redan gått igenom en hel förpackning med den här produkten så jag har använt den under en lång tid innan och jag tycker om den och jag kommer fortsätta använda den. Sen så har vi en sån här produkt som egentligen inte är nödvändig. Den här skulle jag kunna hoppa över men jag vill prova den. Och det är The Ordinary Caffeine Solution 5% plus EGCG. Den är också 30 ml och kostar 6,70 euro. Detta lätta serum innehåller en extrem hög 5% koncentration av koffein kompletterad med ren EGCG från gröna teblad. Oberoende studier har visat att topikal applicering av såväl koffein som EGCG kan bidra till att minska påsar under ögonen och mörka ringar runt ögonkonturen. Men denna har jag tänkt att applicera under mina ögon för jag sover inte jättebra. Mina underögon är ganska puffiga och jag skulle vilja få bort det. Så jag tänkte att jag ska prova den här. Mörka ringar har jag inte precis. Alltså jag är oftast blå under ögonen. Men det är för att jag inte sover så bra. Det bryr jag mig inte så jättemycket om. Och liksom det går att täcka om jag nu skulle ha smink på mig. Men just den här puffigheten vill jag inte ha. Så det var därför jag tänkte att jag ska prova den här. Sen så kommer vi till The Ordinary Salicylic Acid 2% Solution. Den är på 30 ml. Kostar 5,30 euro. Salicyl, heter det salicyl på svenska? Salicylsyra är en beta-hydroxidsyra som exfolierar huden. Denna 2%iga formula hjälper till att exfoliera porernas invändiga väggar för att motverka orenheter samt ge en uppklarnande effekt på hudytan vid regelbunden användning. Det jag har använt den till, för jag har gått igenom två sådana här flaskor sedan innan, detta är min tredje. Och det jag har använt den till är att om jag har aktiva finna utslag typ i ansiktet. Som just nu har jag ganska mycket finnar liksom här vid hakan och lite så vid käkarna. Och jag har även haft ganska mycket här vid kinderna och då har jag använt den på de ställena. Så det är liksom ingenting som jag så här lägger i hela ansiktet och använder exakt
varje kväll, utan det är liksom när jag har de här mer aktiva som jag brukar lägga på den, och jag tycker att den funkar väldigt bra till det. Sen så har vi niacinamid, 10% plus zink, 1%. Ja, jag tror det var 2%, men nej, 1%. 30 ml och kostar 5,90 euro. Niacinamid, som då är vitamin B3, har påvisad effekt för att minska intrycket av orenheter och tilltäpptheter. En 10% koncentration av detta vitamin i kombination med zink, salt av PCA balanserar tallproduktionen. Och denna har jag använt länge. Jag har gått igenom, jag tror detta är min tredje flaska. Och jag tycker om den. Och denna har jag tänkt att använda på morgonen när jag inte använder C-vitaminen. Sen så har vi The Ordinary Hyaluronic Acid, 2% plus B5. Den är på 30 ml och jag såg att de hade den i 60 ml också. Så det kan ju vara bättre att köpa om man använder mycket av den. Och den kostar 89 kronor. Hyaluronsyra kan dra till sig upp till 1000 gånger dess vikt i vatten. Storleken på HA-molekylen är avgörande för hur långt ner i huden den når. Formulan innehåller en kombination av HA av såväl låg, medel och hög molekylvikt samt nästa generations HA-polymer. Tillsammans ingår HA-ingredienserna i en koncentration på 2%, och kombinationen av dem ger återfuktning på djupet. Återfuktningen på hudytan förstärks ytterligare genom vitamin B5. Och hyaluronsyra gör då att den drar till sig fukt för att binda den. Det betyder då att den kan ta fukt från din egen hy, vilket kan bidra till att du blir ännu torrare. Så det jag alltid gör är att jag sprutar på ett facial spray ovanpå när jag applicerat den, eller innan jag applicerar den, så att den binder fukten i det sprayet. Om ni fattar vad jag menar. En sak jag ska nämna: min Cleanse of Oil från MAC, den här använder jag som en sminkborttagning. Jag använder mig av en dubbelrengöring eller en tvåstegsrengöring när jag rengör mitt ansikte, oavsett om jag har smink på mig eller inte på kvällen då. Så jag går först in med oljan för att lösa upp då smink, om jag har det, och det är ett extremt bra sätt att få bort smink på. Jag skulle säga att det är det mest skonsamma sättet att få bort sminket från ansiktet. Även så använder jag det om jag inte har smink, för att oljan liksom löser upp smuts och SPF och skit i ansiktet. Jag skulle verkligen rekommendera er att använda er av dubbelrengöring eller tvåstegsrengöring, för att det hjälper verkligen jättemycket och det gör verkligen huden så mycket renare. Och alltså, jag skulle inte kunna tänka mig att inte göra på det sättet. Det känns väldigt dåligt om jag inte rengör mitt hud på det sättet. Jag älskar inte den här cleanser för oilen, så när den är slut så tänker jag köpa den från The Body Shop, för Margareta pratar alltid om den och jag vill prova den. Sen så har jag även ett ansiktsvatten som jag använder, och den kommer från Now Bay Natural and Organic Origin Gentle Facial Toner. Och den här fick jag i en Look Fantastic box, och jag har liksom ingen annan toner eller ansiktsvatten. Så den har jag liksom använt nu för att jag vill prova den. Så jag vet liksom inte särskilt mycket om den, och jag vet inte riktigt om jag tycker om den eller inte än, men jag håller på att testa ut den. Sen så kommer vi till SPF, och vi alla vet väl nu, eller jag hoppas verkligen att alla vet att det är jätteviktigt med SPF. Du kan ju ha värsta bästa hudvårdsrutinen, men om du inte använder bra SPF så är det ju typ skitsamma, för solen förstör huden så himla mycket. Solen orsakar hudskador, den framkallar ålderstecken och kan i värsta fall ge hudcancer. Jag har själv varit en sån här person som har solat extremt mycket, både utomhus och i solarium, och jag har oftast inte använt SPF. Liksom, jag kunde åka på semester där solen är extremt stark och liksom använda SPF 6 för att jag ville bli brun. Och det är absolut ingenting jag gör mer. Alltså, jag skulle inte få tanken på att ens lägga mig i ett solarium. Alltså, aldrig i livet. De senaste typ 2 åren så har jag inte solat någonting utomhus, utan jag har liksom satt mig i solen en liten stund med väldigt hög SPF, SPF 50, och liksom suttit ute kanske en kvart för att liksom, för man vill ju ändå få lite D-vitamin, och det är ganska nice att få lite färg. Jag tycker inte om att vara blek, men
Jag har liksom inte så här lagt mig ute i 8 timmar och pressat, utan en kvart, en halvtimme med hög SPF har funkat bra för mig liksom. Jag har 2 SPF då till ansiktet och den ena jag har är Eucerin Sensitive Sun Fluid SPF 50+. Den är på 50 ml och kostar 135 kronor. Så den här har jag använt mig lite av och tycker om. Och sen så har jag även en annan som är Bamse Solkräm SPF 50. Den är på 100 ml och kostar 109 kronor. Och det var Margareta som pratade om denna. Så då köpte jag den någon gång när jag var på GKs. Och jag har inte använt den så mycket. För alltså nu under vinterhalvåret så har jag inte använt SPF i ansiktet kan jag säga. För att jag är aldrig ute. Alltså aldrig. Typ som när jag... Alltså solen har seriöst inte varit uppe på hela jävla vintern här. Alltså det har varit mörkt och jävligt. Och liksom... Jag har jobbat under de timmarna. De få timmarna, typ den ena timmen under dagen som det har visats lite sol. Så har jag jobbat, så jag har inte sett solen på typ ett halvår. Så jag har inte använt SPF för det har inte känts nödvändigt. Sen så kommer vi till ögonkräm. Förr har jag aldrig använt ögonkräm, har inte riktigt förstått varför ska jag använda det. Jag har liksom tänkt att men det gör man typ om man är en tant och inte vill ha rynkiga underögon liksom. Men man ska använda ögonkräm för att hudpartiet här runt ögonen är mycket tunnare och mycket känsligare. Det är därför man använder en separat kräm. Den jag har är Ulle Henriksen Banana Bright Eye Cream. Den är på 15 ml och kostar 475 spänn. Den är svindyr men jag tycker om den och den är väldigt dryg och jag tror att jag har haft den snart i ett år. Eller lite mindre. Jag tror jag köpte den när jag var i Göteborg men jag är inte säker. Men den är väldigt dryg så priset gör inte så mycket tycker jag. Denna ger lyster och korrigerar ojämn hudton, mycket återfuktande men lätt formula. Och en sak som jag vill nämna som jag använder ibland det är min Foreo. Jag tycker om den väldigt mycket. Jag tycker om att använda denna på kvällen och jag tvättar huden och jag har haft smink på mig för att jag tycker verkligen att den hjälper en att rengöra sin hud bättre. Ibland kan man vara lite slarvig, kanske om man bara använder händerna och jag känner att den här hjälper till. Men jag använder inte denna om jag sen ska gå in med andra exfolierande produkter för att huden kan bli irriterad om man överexfolierar. Så om jag till exempel ska använda blodmasken från The Ordinary, då använder jag inte denna när jag tvättar huden för att då blir det liksom både en kemisk exfoliering och en fysisk exfoliering kan man säga det. Det blir liksom för mycket och jag vill inte utsätta min hud för det. Och jag tycker om den väldigt mycket, jag vet inte vilken jag har. Det är den här, den är ganska liten. Och jag vet, den kostar inte över 1000 kronor i alla fall. Så nu återstår bara steg 4. Och 5. Och vi hoppar in till steg 4 direkt. Och det är min morgonrutin. Så nu tänker jag visa er vad jag använder för produkter på morgonen. Så att ni liksom, nu har ni hört om alla produkter. Men nu ska ni få höra hur och var och i vilken ordning jag ska använda dem. Jag kommer börja med att tvätta mitt ansikte då med Skin Cities Daily Face Wash. Som heter Soft Foaming Cleanser. Den kommer jag börja med. Efter jag har tvättat mitt ansikte då, så om jag kommer ihåg så kommer jag gå in med ansiktsvattnet som jag håller på att prova. Annars så kommer jag använda min niacinamid från The Ordinary. Efter det så kommer jag gå in med mitt fuktserum från Claire's Rich Moist Soothing Serum. För att verkligen återfukta och ge min hudfukten som den vill ha. Och sen... Efter det så kommer jag gå in med min hyaluronsyra och då använda mitt facial spray. Sen efter det så kommer jag då gå in med dagkrämen som jag tänker använda. 24 Hour Light Emulsion från Skin City. Just det, nu glömde jag bort. Jag kommer även använda den här från The Ordinary Caffeine Solution 5%. Den kommer jag också använda på morgonen innan serumen. Bara för att smörja in ögonen. Jag tror jag kommer gå in med den liksom direkt efter jag har tvättat ansiktet och torkat ansiktet så kommer det bli den.
till sist så kommer jag avsluta med ögonkrämen och då kommer jag använda den här, Ulle Henriksen Banana Bright Eye Cream. Nu börjar det ju dra sig mot säsong när det faktiskt kommer synas en sol och då kommer jag ju använda SPF varenda dag. Och där har vi min morgonrutin. Det är det jag kommer använda. Nu, nummer 5, min kvällsrutin. Jag kommer börja med att rengöra mitt ansikte med oljerengöringen från MAC. MAC Cleanser Oil. Jag kommer använda den oavsett om jag har smink på mig eller inte. Sen efter den kommer jag då gå in med Skincetis Soft, vad heter den? Soft Foaming Cleanser. Efter det kommer jag gå in med mitt ansiktsvatten. Efter ansiktsvattnet så kommer jag gå in med fuktserumet. Och detta är Claire's Rich Moist Soothing Serum. Efter det så kommer jag använda retinolen. The Ordinary Granactive Retinoid 5%. Sen efter det så kommer jag gå in med C-vitaminen. Vad den nu heter. Vitamin C Suspension 23% från The Ordinary. Och sen konstiga ord som jag inte kan uttala. Och efter det så kommer jag smörja in mig med min dag/nattkräm 24 Hour Light Melution från Skin City. Och jag kommer även använda ögonkräm på kvällen. Så då är det Ulle Henriksen då också. Sen då, någon gång i veckan, så kommer jag gå in med den här Paula's Choice Super Hydrate Overnight Mask. För att verkligen återfukta under natten. Jag kanske gör det 3 gånger i veckan eller sånt. Vi får se vad min hud behöver. 1-2 gånger i veckan så kommer jag ju att använda då den här blodmasken från The Ordinary för att exfoliera huden. Så det var allt för kvällsrutinen. Sen så har jag faktiskt även en tredje rutin, men det är ingenting jag kommer gå in på i denna videon för att den är redan jättelång. Men jag har en tredje rutin om jag skulle ha på mig smink. Om jag ska sminka mig en dag så använder jag en rutin som är mer för en fet hy. Så jag använder en helt annan rengöring, jag använder en annan toner och jag använder en annan ansiktskräm för att göra så att mitt smink håller längre. Men det är ingenting som jag kommer gå igenom idag för att jag har redan pratat jättemycket och majoriteten av dagarna så har jag inte smink på mig. Alltså jag kanske sminkar mig en gång i veckan. Så förhoppningsvis så blir det förändring på det i framtiden. Men för att jag tycker om att sminka mig. Men som det ser ut nu och som det har gjort de senaste 2 åren så sminkar jag mig max en gång i veckan. Nu hoppas jag verkligen inte att jag har glömt någonting och jag hoppas verkligen att jag har fått säga allting som jag har velat säga. Och jag hoppas inte att jag har allt för felaktig information. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal, det betyder jättemycket för mig. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå!